Låt mig presentera en riktig skåning och en livslevande guru. Joakim Jardenberg, varmt välkommen upp på scenen. Hej Joakim. Hej Ailet. Hur mår du, undrar jag? Jag mår jättebra, hur mår du? Nej, men jag är på bra humör faktiskt. Batterierna är laddade, så att nu kör vi. Då gör vi det. Du Joakim, du är ju väldigt, väldigt, väldigt aktiv på nätet. Du bloggar, twittrar, livesänder på Facebook, snappar och så vidare. Det vill säga att du lämnar ju ifrån dig väldigt mycket innehåll för mig att analysera. Vilket såklart jag har gjort. Så jag vet att du är kreativ, öppen för nya idéer och är ganska äventyrslysten. Du är ärlig och modig, det vill säga att vi kan nog räkna med att bli både överraskade och förvånade här idag. Stämmer det? Det tror jag stämmer. Det tror jag stämmer alldeles utmärkt. Väldigt spännande. Mm. Utifrån mina analyser så har jag också sett att jag bör använda mig av ett vänligt och personligt och modernt tilltal när vi samtalar, du och jag. Så, jo Jocke, rocka hårt! Tack så jättemycket, Ailet. Då kan vi väl börja där Ailet slutade. Den här lilla analysen hon hade gjort av mig, det kändes kanske som någon slags science fiction. Men precis som allting annat som jag tänkte att vi skulle samtala om här idag, så är det någonting som redan finns. Det finns en tjänst där ute som heter Crystal Knows. Och vad den tjänsten gör är att den tittar på hur ni kommunicerar. Allting som den kan läsa om er och förstå om er, det analyserar den här tjänsten, Crystal, och bygger en profil av er. Och sen så kan man få den här profilen inbäddad till exempel i sitt mailprogram, så att när jag sitter och skriver ett mail till Ailet så kommer det hela tiden dyka upp förslag till mig där det är så här: nej, men du ska inte använda as soon as possible när du kommunicerar med Ailet, för att hen behöver en deadline istället, och så kan jag anpassa mitt sätt att skriva. Och det här finns naturligtvis som ett API också, så att man kan liksom, alla mejl man skickar iväg kan man tvätta genom Crystal Knows så att de blir anpassade till mottagarens sätt att kommunicera. Crystal Knows hjälper också till att rekommendera hur man ska hantera relationer. Och då är det lite så här jobbigt när man tittar på sin fru och får reda på att vi har 25% gemensamt när det gäller vårt kommunikationssätt. Och Crystal är väldigt tydlig, så att du måste anpassa ditt sätt att kommunicera. Och så där är det idag. Det är väldigt mycket spännande saker som händer i den digitala kontexten som faktiskt kryddar den fysiska världen. Och som på många sätt skulle jag vilja påstå och gör att vi kan göra saker i den digitala världen som vi inte kan göra i den fysiska. Och när vi då pratar om arbetsplatsen som vi ska prata om här idag, så tror jag vi behöver förstå att de här världarna å ena sidan smälter ihop, den digitala och den fysiska, men att det också drar isär lite grann, och att saker som vi har vant oss vid är sanna och faktiska och viktiga kanske inte riktigt är så längre. Att vi måste ompröva det här. Clay Shirky har skrivit en bok som heter Here Comes Everybody, och en av de sakerna han slår fast där som den viktigaste mänskliga egenskapen framöver, det är förmågan att glömma. Att faktiskt tänka bort det som vi har bestämt oss för är sant. För att tänka om det inte är sant längre. Sannolikheten är faktiskt ganska stor att det inte ska vara sant. Där står min dator. Och på den sitter en skylt där det står kontor. Så här ser den ut. Och det här är lite grann grunden för allt det som vi ska försöka samtala om här nu i en liten stund. Att, för min del, om jag ska påstå att jag lever som jag lär, så är jag idag helt arbetsplatslös. Grunden till det är egentligen att hela idén om arbete och vad arbete är för någonting har förändrats. Det har förändrats ganska radikalt, och därmed så behöver vi också förändra bilden av arbetsplatsen. Men innan jag går vidare i det här och blir mitt vanliga positiva jag och bara lyfter fram alla fördelarna med det här, så kan vi väl ta elefanten i rummet, att det finns, när vi pratar om digitalt arbete, distansarbete och den nya tekniken överhuvudtaget, så är det ett antal saker som ringer små varningsklockor för oss. Och jag tycker egentligen inte att de baksidorna är så där speciellt intressanta, men för att ni ska veta att jag känner till dem så vill jag ändå nämna dem. Och en av dem handlar ju om det här informationsöverflödet som vi är så bekymrade över idag. Att när vi har tekniken in på oss hela tiden och i princip hela världen kan knacka på vår dörr,
så blir vi störda hela tiden. Vi tappar koncentrationen, vi blir stressade av informationen. Digital stress har ni säkert hört talas om. För min del tycker jag att analog stress är avsevärt värre. Alltså när vi vet att det faktiskt finns ett bättre digitalt sätt att göra någonting på, men vi tvingas sitta med den här fysiska reseräkningen. Och så det, analog stressen tycker jag vi borde tänka bort. Men digital stress är ett begrepp. Och det där är ganska enkelt egentligen. Jag tycker till exempel att vi behöver lära oss att ta ansvar för vår egen digitala miljö. Stäng av notifieringarna. Det finns ingen anledning att din telefon ska påpeka för dig hela tiden vad det är som händer i världen där ute. Vi tittar ändå på den 8 miljarder gånger om dagen liksom, så att vi kan hantera det själv, att vi bestämmer oss för det. Så att ett väldigt konkret tips där är, stäng av det här. Kanske också att komma ihåg att det är ingenting som är nytt överhuvudtaget. Den första boken om information anxiety skrevs redan i mitten på 70-talet, så att informationsstressade har vi varit väldigt länge. Jag skulle nog vilja påstå att det tvärtom är så att vi nu äntligen har verktygen i vår hand för att hantera all den här informationen. Så informationsstress och digital stress och sådär, det kan vi hantera, tror jag, med ganska enkla redskap. Vad som kanske är svårare att hantera, det är den här idén om att när vi har kontoret på fickan så flyter arbetstid och fritid ihop. Vi blir av med vårt personliga liv lite grann. Och det har jag valt att hantera genom att jag har slutat dela upp mitt liv i arbetstid och fritid. Det där var någonting som Taylor tvingade på oss med industrialismen egentligen. Att vi helt plötsligt skulle sälja vår tid till någon annan, och då blev det viktigt att vi vårdade vår egen tid. Och så att det är en skitgammal konstruktion som är otroligt trasig idag. Så istället för att prata om arbetstid och fritid, så tycker jag att vi pratar om rolig tid och tråkig tid. Och det betyder ju till exempel att den här situationen här just nu, jag är på min arbetsplats för jag har kontoret med mig, och ni klassas som rolig tid. Och då blir det ju genast mycket bekvämare och mycket mer lugn i själen egentligen att hantera den här situationen. Tråkig tid, det är ju sånt som att vara hemma och diska och tvätta och städa och sådär. Och när vi har gjort den här uppdelningen mellan arbetstid och fritid traditionellt, och vi vänder det till rolig tid och tråkig tid istället, då kan vi hitta en annan balans i livet. Det blir helt enkelt enklare att hantera det. Med Malmö. Med Malmö älskar jag den mångkulturella staden som håller på att växa fram här. Jag föddes ju i Malmö en gång i tiden och lämnade den som en ganska så trist arbetarstad. Idag är det någonting helt annat. Jag tror det är en av Sveriges absolut mest internationella städer. Nej, men framtiden för den här regionen är oerhört ljus. Den håller på att växa till en riktig superregion. Vi har ju, tack vare bron, så har vi ju fått ihop två kulturer på ett spännande sätt. Nu hoppas jag att vi får en förbindelse till upp i norr, i Helsingborg, Helsingör, så att vi kan skapa den här ringleden. Och ringar är alltid bra, för då kan saker och ting loopa och vi får en annan rörelse. Så att framtiden för Öresundsregionen är fantastiskt ljus. Nu tänkte jag att vi skulle prata lite grann om arbetet och hur arbetet har förändrats. Så traditionellt så var det ju så att ett jobb, det var någonting man hade. Ett arbete var någonting man fick av någon och så hade man det. Numera är ett jobb någonting man gör. Vi har alltså gått ifrån någonting man har till någonting man gör. Man gör ett jobb, man gör ett arbete. Och det kanske tydligaste sättet att illustrera det är när vi tittar på en ny modern tjänst som Uber till exempel. Det är inte en ny taxitjänst egentligen, utan det är ett radikalt annorlunda sätt att arbeta. En snitt Uber-chaufför kör 10 timmar i veckan. Resten av tiden lägger den här chauffören på någonting annat istället. Helt enkelt för att vi behöver inte taxichaufförer, vi behöver inte folk som sitter och kör oss 24 timmar om dygnet. I det traditionella världen så har det till exempel varit så att vi har OB-tillägg på söndagarna. Är det någon som kan förklara för mig varför vi har det egentligen? Det är en sån här oerhört trasig konstruktion det också, som bygger på ett gammalt socialt kontrakt. Idag jobbar vi och kör Uber när det behövs istället. Och jag tror att de allra flesta här inne har ett arbete eller en tjänst där ni absolut inte kan tänka er att sätta er i er bil och mot betalning köra någon annanstans. Men om vi tar en av Ubers starkaste mekanismer som handlar om prisregleringen, så när efterfrågan där ute ökar så stiger ersättningen, och jag är helt säker på att alla här i detta rummet har en brytpunkt där vi säger nej, shit, nu tjänar jag så pass mycket på att sätta mig i bilen och köra en timme att det är värt att göra det. Och så enkelt funkar det där.
En annan kul mekanism som Uber har infört till oss, det är ju betygssättningen. Ni vet, när ni beställer en bil i Uber så står det ju ett betyg under föraren. Och det gör ju att de förare som landar på 4,5 eller lägre i betyg, de kan lika gärna sluta sätta sig i bilen, för de kommer inte få några körningar ändå. Och det där kan vi tycka är hemskt, va? Men frågan är om det är bättre att vi har en enskild chef som sätter ett betyg på oss, eller att vi har tusentals av våra passagerare som sätter betyg på oss och bedömer om vi är duktiga. Och dessutom är det dubbelriktat, och det där är någonting vi ser väldigt mycket nu också, att föraren sätter faktiskt betyg på dig som passagerare också. Och det betyder ju att i det läget när efterfrågan överstiger tillgången, när det är fler som vill åka Uber än de som vill köra, då får helt enkelt skitstövlarna stå kvar på trottoaren i regnet. För det är ingen som vill köra dem någonstans. Alltså de passagerare som har låga betyg, de får stå kvar. Och så där ser vi på flera håll att vi förändrar vårt sätt att arbeta på. Och robotiseringen och automatiseringen som kommer in nu kommer att accelerera det här ytterligare. 1% av alla som förvärvsarbetar i USA jobbar i transportsektorn, och de kommer att vara arbetslösa om 15-20 år om tendenserna håller i sig. Det måste vi ta hänsyn till. Självkörande bilar kommer att ta över. Vi kan också säga att en babyboomer, alltså någon som föddes på 50-60-talet, bytte jobb 11,7 gånger under sin livstid, vilket redan det var mycket jämfört med tidigare generationer. Tittar vi på millennials, alltså de som är runt 20-25 år idag, så kommer de att byta jobb 2 gånger vartannat år. Alltså de har ett jobb i max 2 år. Det här skapar en helt annan rörlighet. Det här betyder också att förutsättningarna på arbetsplatsen och i livet förändras ganska radikalt. Vi har ju tidigare pratat om 3 ganska tydliga boxar. Vi studerar, vi jobbar och sen går vi i pension. Idag kommer vi att röra oss in och ut ur de boxarna på ett helt annat sätt, och vi kanske rent utav hoppar över vissa boxar. För en vecka sedan så hade jag besök på en annan scen av en kille som heter Hugo Falk från Göteborg. Han är apputvecklare. Han är 12 år gammal. Han satt i skolan och konstaterade att det fanns inget riktigt bra sätt för honom att göra läxan på. Det fanns inga bra redskap. Så han skissade lite grann på en whiteboard. Han bor i ett hem som har en whiteboard, alltså. Kanske säger något också. Hittade och identifierade vad som var problemet och hur en möjlig lösning skulle kunna se ut. Och sen med hans egna ord, sen satte jag mig och programmerade. Började koda. Han har naturligtvis inte gått någon utbildning i detta, utan han upptäckte ett problem, alla möjligheterna att lösa det finns där ute, och då satte han igång att göra det. Och då är frågan, den här hysterin vi känner idag om att vi kommer att sakna över 1 miljon programmerare i EU 2020, alltså om bara 4 år. Är det verkligen ett problem för skolan, eller handlar det om en attityd där Hugo och hans likar kommer att lösa detta? Och i andra änden av scenen så träffade jag Dagny Karlsson. Hon är 104 år nu. Hon började blogga när hon var 100. Och hennes mission, Dagnys mission med det här bloggandet, är att inspirera andra. Så vi kan faktiskt säga att Dagny gör ett jobb. Hon har inget arbete, men hon gör ett jobb genom det sättet hon inspirerar andra på. Och så där tror jag vi kan säga att arbetsplatsen, eller arbetet, vårt sätt att arbeta radikalt har förändrats och kommer att förändras ännu mer. Vi är på väg mot en riktig meritokrati där vi belönas för det vi gör, inte för den skola vi har gått på eller för det betyg vi har fått. Kan ni komma ihåg det, att ett jobb är inte längre någonting man gör, eller någonting man har, utan det är någonting man gör? Ett annat problem med långtidsanställda är att efter ett tag så börjar de ju göra det de kan istället för det som faktiskt behöver göras. Så i vår snabba föränderliga värld så är det sällan ett framgångsrecept. Så att vi har en mycket större rörlighet på arbetsplatserna, runt jobben, och en mycket större rörlighet på arbetsmarknaden överhuvudtaget. Och då är det klart att det förändrar behovet av platsen. För vad är arbetsplatsen egentligen? Varför har vi en arbetsplats? Traditionellt sett så har det ju handlat om att vi behöver en plats för de gemensamma resurserna. Vi behöver dela på kopieringsapparaten, vi behöver dela på någon som hanterar vår administration. Det är en plats för våra dyra arbetsredskap. Ni kommer säkert ihåg de här bilderna över kontorslandskapen med en dator på varje skrivbord och så. Alltså det ser ju inte ut på det viset längre. Det är en plats för arbetskamraterna, för den sociala kontexten och för att innovation ska kunna ske. Och det är traditionellt en plats för ett visst sorts ledarskap där vi krävde övervakning. Någon var tvungen att se till att du gjorde ditt jobb. Allt det där är ju egentligen i de allra flesta fall idag helt irrelevant.
En startup idag till exempel kan ju bestå av tre personer med varsin laptop, och sen så ligger alla de gemensamma resurserna någon annanstans. Man köper bokföringstjänster, man köper transporttjänster, man köper logistiken. Allting ligger hos företag som är duktiga på att göra det, och man har mycket mindre overhead. När WhatsApp köptes upp av Facebook så var de 57 anställda, och de värderades väl till 5 miljoner dollar tror jag. 57 anställda klarade av att köra en meddelandetjänst med över 1 miljard användare. Och det är ju det nya sättet att hantera organisationsstrukturen på. Då behöver man inte en lika stor fysisk plats längre, om man överhuvudtaget behöver en fysisk plats. Arbetsredskapen är ju samma sak. Jag behöver inte längre en arbetsgivare som ger mig en dator som står på ett skrivbord, utan jag har ju mina egna prylar som jag flyttar med mig från det ena jobbet jag utför till det andra. Arbetskamraterna då? Ja, det är klart att det finns ett jättevärde i en fysisk kontext. Jag kan känna hur de doftar och jag kan titta dem djupt i ögonen och vi kan dela en tårta på min 50-årsdag. Men allting annat egentligen kan vi lika gärna flytta ut i en digital kontext. Jag tycker personligen att ett digitalt möte, ett distansmöte, har alla möjligheter att leverera bättre än vad ett fysiskt möte gör. Vi kan till exempel spela in mötet så att vi kan titta på det efteråt. Vi kan föra gemensamma anteckningar i ett kollaborativt dokument och sen så lägger vi in det i protokollet efteråt. Vi kan naturligtvis sitta var vi vill och vi kan bjuda in folk som vi kastar ut vid nästa tillfälle och så vidare. Det finns så mycket runt det digitala mötet som är ett plus jämfört med det fysiska mötet. Och när det då gäller ledarskapet och den här människan som ska hålla koll på att vi sitter på vår arbetsplats vissa timmar och att vi har händerna på tangentbordet, så hoppas jag att vi är helt överens om att det idag finns bättre sätt att mäta resultat och prestation som bygger på en helt annan rörlighet. Vad tysta ni är. Jag ska relatera tillbaka till en egen berättelse där det här föll på plats väldigt väl för mig. För det är väl 4 år sedan nu så accepterade jag ett uppdrag i Helsingborgs stad. Jag klev in som internetchef. Jag tog ett 2-årigt förordnande. Jag var väldigt noga med att det här är någonting som jag gör i 2 år bara. Jag tog det på 80%, för det var väldigt viktigt för mig att jag skulle kunna fortsätta göra en del av allt det andra jag gör i mitt liv. Men jag hade också 3 specifika krav med mig in i det här uppdraget. Jag krävde att jag inte skulle ha någon personal under mig. Jag skulle inte ha någon budget. Och jag skulle framförallt inte ha något kontor eller något skrivbord. Och det här handlar om ett nytt sätt att arbeta på, tror jag. Det var, för min del så det var ett ganska stort uppdrag. Mitt mission det var att jag skulle se till att Helsingborg blev bäst i världen på internet. Och jag jobbade på en ganska hög position. Jag jobbade direkt under stadens ledning med det här uppdraget. Men för mig så var personal till exempel bara en belastning, för då måste jag helt plötsligt hantera deras... ja, ni vet hur det är att ha med personal att göra. Klar distraktion. När det gällde budgeten så hade det också varit ett problem, för då kunde jag ju tagit mina 2 år och så lastat in en massa pengar i en liten racerbåt och kört omkring och gjort spännande saker i 2 år. Istället var jag nu tvungen att arbeta genom hela organisationen och se till att skulle det hända någonting så var det någon annan som fick ta av sin budget och välja att göra något i riktning mot att vi skulle bli bäst i världen på internet. Och det här med att inte ha något skrivbord eller något kontor, det var ju alldeles självklart för mig, för att i en organisation med 10 000 anställda och 137 000 som bor i stan så var jag ju tvungen att röra mig runt bland dem. Och är det någonting som ett skrivbord gör, är det ju att det fungerar som en magnet både för en själv och för alla pappershögar man samlar på sig. Så det där var ett väldigt enkelt sätt för mig att lösa den här situationen på. Jag tror att det finns en lärdom i alla oss, alltså alla de kraven vi ställer idag, de funderingar vi har på hur vi vill att vår arbetsmiljö ska se ut. Vi får se till att vi glömmer bort det traditionella, att vi glömmer bort den här autopiloten som kickar in där vi har för oss att det är väldigt viktigt att ha en stor personalstyrka eller väldigt viktigt att ha en stor budget, för att det betyder makt. Då är vi inne på... Jocke? Ja, vad skönt att någon säger någonting. Hallå! Hej Ailet! Du känns ju ytterst modern, måste jag säga. Ja, men tack. Skönt för en 50-årig gubbe att höra det.
Ja, du är ubermodern. Jag har en fråga. Det står kontor på din dator. Varför står det inte kontor på mobilen? Ja, men faktum är att ett litet Malmöföretag en gång i tiden som ägnade sig åt att göra såna här skin till mobilerna, de gav mig ett skin till min mobil där det stod lilla kontoret på. Jag undrar om inte Pelle var inblandad i det kanske. Ja. Så att det är alldeles riktigt, Eilert. Det är klart att det borde stå någonting på den också. Eller så är det så här egentligen att det faktum att det står kontor på min dator är i sig en rest egentligen av en svunnen tid. Så vi kanske ska skippa kontoret överhuvudtaget. Det tycker jag låter spännande. Ja. Jag har en fråga. Du är ju en typisk skåning och en glad sådan. Jag undrar, hur är just Skåneregionen rustad för framtiden? Alltså Skåneregionen, jag tror Kjell och Nordström satt här och pratade om det tidigare, hur vi är en, alltså hur Öresundsregionen är en oerhört spännande region idag, där vi ser hur Köpenhamn, Malmö, Helsingborg, alla kommunerna här runt omkring hänger ihop på ett sätt där vi både har det fysiska mötet och det digitala mötet väldigt, väldigt närvarande för oss. Vi har ett lite globalare mindset här nere än vad vi har i Stockholm, skulle jag vilja påstå. Du pratade om att du själv inte vill vara chef, men för de som vill vara chefer, vad kommer krävas av en chef framöver? Det är framförallt att man släpper den gamla idén om vad chefskapet innebär, att man inte längre kan jobba som en kontrollerande och övervakande chef. Att man förstår att man inte kan vara expert på allting, utan att man snarare blir en väldigt duktig first follower. Alltså att man tar rygg på de individerna i organisationen som är de som verkligen är experterna och som driver. Så att man kliver tillbaka ett steg egentligen. Men den absolut viktigaste egenskapen av en chef 2016 och framåt, det är att vara en kulturbyggare. Att man förstår att skapa en ordentlig organisationskultur där självledarskapet blir en tydlig faktor. Så att de som jobbar där inte behöver en chef som pekar på dem, utan att de kan leda sig själv istället. Och det är en jätteutmaning för traditionella chefer att försöka hantera det, men det funkar faktiskt. När tror du att du kommer ha en kollega som ser ut som mig, det vill säga en robot? Jag tror att jag väldigt snart kommer ha en kollega som kanske inte ser ut som du och framförallt inte låter som du. Jag måste fråga Eilert, varför låter du som du gör? Du låter ju som en robot på 50-talet, det är 2016, kom igen. Vad hände där? Just den saken kan du inte skylla på mig. Jag säger pass. Nej, men det är väl klart att vi kommer ha robotar. Vi kommer ha massor. Alltså, de första robotarna, de finns ju egentligen redan. Det är ju de som vi kanske inte ser, utan som fungerar som olika chatbots och som lever i vår digitala kontext. Vi skulle kunna kalla Siri kanske för en slags robot också som hjälper oss att hålla koll på det här. Men robotar som du, alltså som faktiskt har någon slags fysisk plats också, det kommer relativt snart att vara en vardaglighet, är jag säker på. Kanske inte att vi envisas som att försöka ge dem mänskliga drag, utan jag tror snarare det finns en jätterolig video på YouTube ifrån Boston Dynamics som heter Little Spot, som faktiskt är en robothund, kan man säga. Jag tror att det är det första vi kommer att se, att vi har små hushållsrobotar på arbetsplatsen och hemma som mer ser ut som små husdjur och som kan göra vissa sysslor till oss. Intressant. Nu har jag bara min sista fråga kvar. Om bara 5 år, hur mycket kommer arbetslivet ha hunnit förändras på så kort tid, tror du? Vi är inne i en exponentiell utveckling nu. Det går vansinnigt snabbt med de här förändringarna nu. Jag tror att om 5 år så kommer det att se radikalt annorlunda ut i arbetslivet och även på arbetsplatserna. Utmaningen som vi har just nu, Eilert, är egentligen att vi befinner oss i en ganska så tuff brytningstid. Vi vet ungefär hur vi vill att den nya arbetsplatsen ska se ut. Vi vet ungefär hur det nya arbetslivet ska se ut. Men vi har alldeles för mycket traditioner och bagage kvar. Det kan vara saker som att vi helt enkelt sitter i för stora lokaler, eller att vi på andra sätt har bundit oss till fysiska inventarier, till att vi, när vi till exempel börjar prata om distansarbete, sätter upp sådana här vansinniga regler som att ja, man får lov att jobba 3 timmar om dagen på café, resten av tiden ska man sitta på kontoret. Och det betyder ju att du fortfarande bara tar med dig alla de traditionella mätmetoderna och de traditionella kontrollmekanismerna och faktiskt inte har åstadkommit någonting alls. Tusen tack, Jocke. Nu får du återgå till ditt manus här. Nu försvinner jag. Tack, Eilert. Tack.
Det är ju att det bästa mejlet är ju att det spänner tankarna, va? Att varje sånt här litet försök att utmana det traditionella sättet att till exempel göra ett scenframträdande tycker jag är alldeles lysande. Så att mejlet hjälper oss att utmana tanken. Jag tänkte egentligen att jag skulle avrunda med att slå ett slag för den fysiska platsen också. Nu har jag ju suttit här och dissat den ganska hårt, men det är klart att det finns ett värde i den fysiska platsen. Men då är det lite nya parametrar som vi behöver förstå för att den här ska vara värd någonting. Jag tror till exempel att den fysiska arbetsplatsen framöver kommer behöva fokusera mycket mer på det man skulle kunna kalla för well-being eller välmående. Det kommer handla mer om fysiska aktiviteter, om att vi faktiskt går dit för att må bra. Vi kanske går dit och käkar eller lagar mat tillsammans snarare än att vi arbetar tillsammans. Google har på några av sina kontor i alla fall någonting som kallas för Cooking for Coders, där man låter världskockar komma dit och utbilda de här kodarna i hur man ska laga mat, och sen så lagar man faktiskt mat tillsammans på arbetsplatsen. Likadant att vi både inomhus och utomhus jobbar med fysiskt aktiviterande arbetsplatser, så att vi mår bättre helt enkelt, att arbetsplatsen, eller platsen ska vi väl kalla den då, blir en plats för att må bra tillsammans. Den kommer också vara otroligt anpassningsbar, ungefär som detta rummet här med alla kuddarna som är här, och så att vi kan möblera runt den fysiska platsen så att den löser det behovet vi för tillfället har. Hela vägen över till flyttbara väggar och allting som vi kan behöva. Företaget Valve som utvecklar spelmotorn Steam, de har till exempel rullbara skrivbord. Och när de plockar in folk där så är det inte så att du anställs till en speciell roll eller en speciell befattning, utan du anställs för att du verkar vara en intressant person. Och de första veckorna där så tomtar du bara omkring och dricker kaffe och snackar med alla till du har hittat vilket team du tycker verkar intressant att jobba med. Och då tar du ditt rullbara skrivbord och så rullar du över till det teamet och så sätter du det där och så ser du vad du kan bidra med i deras arbetsmiljö. Så att, extremt anpassningsbart. Jag tror också att den platsen vi pratar om framöver kommer att behöva vara extremt inspirerande. Att det handlar om att vi ska gå dit och tända hjärnan och aktivera händerna. Det kan vara allt ifrån makerspaces med 3D-skrivare till annan lite mer så här extrem teknik som ligger runt hörnet som vi kan experimentera med och som kan hjälpa till att lyfta skallen på oss. Jag tror att just det här att arbeta med händerna, någon form av craftsmanship, kommer att behöva vara en bärande del av den framtida fysiska platsen. Och sen så kommer det naturligtvis att fortsätta ha en kontaktskapande förmåga. Kanske inte så mycket kontakt med de som vi redan arbetar tillsammans med, de där vi har ett gemensamt mission att lösa ett uppdrag. Men att vi öppnar upp den här platsen så att andra kan strömma in. Det finns ju en open desk-rörelse till exempel som är påtaglig. Där traditionella företag väljer att öppna upp ett antal skrivbord för den som bara vill passera igenom och arbeta. Och sen så kommer det nog att bli mycket mer personligt på den nya arbetsplatsen, där vi traditionellt sett nu idag när vi går mot aktivitetsbaserade arbetsplatser och rensar bort allting som är personligt, dina grejer ska ligga i sitt lilla skåp, så tror jag att vi på framtidens arbetsplats eller morgondagens eller den goda platsen redan idag ser till att gå åt andra hållet. Ta med bilderna som barnen har ritat, ta med dina växter, ta med ditt husdjur, bygg den här platsen till ett ställe som känns lite grann som ett home away from home. Och kombinerar vi det här och vi har flera olika arbeten vi utför åt många olika arbetsgivare, varav en sannolikt är oss själva i enkla bolag som frilansfinans och sådär, där vi faktiskt kan vara företagare utan att behöva driva företag. Vi tar med oss hela det här nya rörliga arbetslivet där vi konstant utbildar oss själva och lär oss själva nya saker. Och vi ser en värld där det finns ett antal sådana här platser som vi tidigare kallade för arbetsplatser men som idag kanske mer är mötesplatser. Det är helt övertygad om att vi ser en väldigt ljus och spännande framtid för både arbetet, arbetsplatsen och arbetslivet. Och inte minst för människan. Där någonstans tänkte jag vara färdig och så ska vi öppna för lite frågor och så tänkte jag vara lite. Tack! Jag tycker dagens event var jättetrevligt på det viset att det var mycket folk i salen, det var väldigt framåtlutat, det var högt engagemang. Sen vill jag ju alltid ha mer samtal och mer frågor, men vi är ju svenskar ändå, fast vi är i Öresundsregionen.